kiitos, että minut on kutsuttu tänne puhumaan. Tack för att jag har blivit tillfrågad att komma hit och prata. Det här, jag är då Elisabeth Hestbacka, arbetar som doktorand i socialpolitik vid Åbo Akademi i Vasa. Och det här, jag har ombetts berätta om en studie som jag har gjort, en intervjustudie bland socialarbetare inom handikappservicen i Österbotten och hur de ser på funktionshindrades delaktighet. Och inledningsvis så delaktighet är ju någonting väldigt grundläggande inom handikapppolitiken både nationellt och internationellt, och det har konstaterats här både idag och igår. Och det här, i min studie så har jag sett delaktighet som ur ett väldigt brett perspektiv omfattandes alla olika livsområden. Och som ni vet så kräver ju funktionshindrades verkliga delaktighet mer än bara formella rättigheter. Det behövs ett tillgängligt samhälle och det behövs olika former av stöd och service. Och i det här fallet så, just med tanke på stöd och service, så är det den kommunala handikappservicen som är väldigt central. Och här har då socialarbetarna i kommunerna en väldigt viktig nyckelroll i implementeringen av den här handikapplagstiftningen då. Och därför var syftet med min studie att belysa hur de här socialarbetarna som jobbar på gräsrotsnivån och handlägger de här besluten, hur de ser på funktionshindrades delaktighet, hur den förverkligas i dagens Finland. Och det här, de teoretiska utgångspunkterna för min studie så var, med tanke på delaktighet så utgick jag från en sån här kapabilitetsteori som alltså innebär att man fokuserar mer på vilka valmöjligheter en människa har istället för vilka inkomster eller vad hon specifikt gör endast. Och sen vad gäller socialarbetarnas praktiska arbete så utgick jag från den här gräsrotsbyråkratin som var den här Michael Lipskis, som också var på föregående presentation där. Så det var den teoretiska utgångspunkten jag också hade i min studie. Och som ni säkert vet så tidigare forskning visar ju att och som ni säkert som jobbar inom eller ja, med socialt arbete så vet att socialarbetare befinner sig i en pressad situation till följd av väldigt ofta förekommande nedskärningskrav och resursbrist. Och på grund av de här begränsade ekonomiska resurserna så har också kommunerna varierande förutsättningar att det här enhetligt och jämlikt tillämpa lagstiftningen i praktiken. Och det här, den här studien så var alltså en intervjustudie var jag intervjuade socialarbetare i 10 olika österbottniska kommuner. Både mindre och större och finska och svenska och tvåspråkiga kommuner. Det här, majoriteten av de här intervjuade var kvinnor. Men deras ålder och arbetserfarenhet varierade stort. Och det fanns också variationer i, för en del så var handikappservicen den här huvudsakliga arbetsbilden. Medan för en del så var det bara en del av allt annat socialt arbete som de har på sitt bord. Och ja, urvalet av kommuner så föll alltså inom en, från Vasa sett, kanske 150 kilometers radie som jag plockade ut då. De kommuner var jag valde att intervjua. De frågor som var centrala i min studie var det då att hur ser de här socialarbetarna på funktionshindrade som grupp? Och vilken innebörd ger de begreppet delaktighet? Sen vill jag också veta vilka faktorer ansåg de att försvåra funktionshindrades delaktighet? Och på vilket sätt ansåg de att den borde befrämjas? Och sen också att om det finns variationer i mellan kommunerna och på lokal nivå.
När det gäller delaktighet och funktionshindrade som grupp, så först när det gäller delaktighet så ansåg ju alla att det var någonting väldigt grundläggande och som en mänsklig rättighet. Och man framhöll starkt självbestämmande och rättigheten att påverka och vara med delaktig och få komma till tals i, speciellt i sånt som berör en själv. Att klienten ska alltså få det. Och det här, och det som en av de som jag intervjuade sa, att det kan vara allt från att man ska få självbestämma om man vill ha sylt på morgongröten till att man får bestämma var man vill bo, vad man vill jobba med och liksom allt från stora till, eller små till stora saker. Och när det gäller funktionshindrade som grupp så framhöll då de här socialarbetarna den här mångfalden inom den här gruppen. Och både vad gäller liksom ålder men också olika typer av funktionshinder. Och individens servicebehov framhölls som det centrala i det här i, som avgörande och inte alltså då diagnos. Och det har också framkommit här i går och att det är liksom det som ska vara fokus. Och, men ändå var liksom framstod den här bilden av funktionshindrade bland de här intervjuerna som lite tudelad. Att visst, väldigt många såg funktionshindrade som aktiva eller potentiellt aktiva, bara man har tillgång till service och stöd man behöver. Men sen också en del så att en del funktionshindrade löper risk för att marginaliseras och är kanske ensamma och lite passiva och i stort behov av stöd och hjälp. När det gäller funktionshindrades delaktighet så det här så ansåg ingen av de här socialarbetarna att den här situationen är entydigt bra utan mer då tudelad. Och det här, men ändå så framhöll de att alla då enhetligt att den här trenden är positiv, att det liksom går mot det bättre. Och här framhöll man då handikappråden och handikapporganisationerna som väldigt viktiga som påverkningskanaler och som liksom för funktionshindrade som ja, sätt att komma till tals. Och inom handikappservicen så framhöll man det här att klienten ska involveras i beslutsfattande och vara liksom delaktig där. Och man framhöll också ömsesidigt förtroende i klientkontakten. Och sen det här, då jag liksom ställt frågan att men varför anser de att det är viktigt att befrämja funktionshindrades delaktighet, så var liksom reaktionen en ren och kär förvåning att varför måste man ens motivera en sån sak? Och det var ju roligt att det var liksom en sån reaktion jag fick. När det gäller det här olika hinder och det här sättet att befrämja funktionshindrades delaktighet, så det här har jag på den här bilden med röda pilar, det som är som de lyfter fram som hinder, och som gröna pilar, det som de ansåg att skulle befrämja då funktionshindrades delaktighet. Och här då kom det upp förstås att det som befrämjar är ju det att det är ju tillgänglighet och attitydförändringar eller ja, och det att lagstiftningen är tydlig och att det finns klara gränsdragningar och men att det nog finns flexibilitet. Och sen förstås kom det ju upp det här med resurser som man önskar både i termer av budgetmedel men också i termer av tid och personal. Och sen det här framhöll man också den här självbestämmande rätten och jämlikheten för klienternas del och att det ska vara liksom ett grundvärde och också en målsättning. Det som också kom upp var det här med beslutsfattares medvetenhet och kunskap om lagstiftningen och om realiteterna inom handikappservicen. Att det också är väldigt viktigt liksom med tanke på funktionshindrades delaktighet och förutsättningarna för den. Slutligen, när det gäller socialarbetarnas den här dagliga arbete så kom det fram väldigt små variationer. Det som var gemensamt var det att alla var i en väldigt nära kontakt med klienterna och att arbetet var väldigt styrt av lagstiftningen. Det som jag inte frågade specifikt efter men som kom upp var det hur viktigt kollegialt stöd är
både liksom inom kommunen men också mellan kommuner och över sektorgränser. Och ja, så det upplevdes som något väldigt viktigt, speciellt då det handlade om mer knepiga fall eller ovanligare serviceformer eller sånt. Och sen förstås kom det upp det här med resursbrist, som sagt. Att det sällan finns mer medel för någonting annat än subjektiva rättigheter. Och att de här behoven ökar, men att som också kom fram i någon av presentationerna igår, men att resurserna inte ökar i samma takt. Och det här med att de här socialarbetarna upplevde sig vara då en sån här klämd situation mellan resurserna och lagstiftningen och klienterna. Och det som de såna överlevnadsstrategier, som jag kallar det lite sådär inom situationstecken, så var det att just i slutet av året så sa de att då kanske valde man då att skjuta upp beslut i följande år för att liksom få det att gå ihop. Så det var, och sen det här, och sen framhöll också flera av de intervjuade att man försökt hålla i kontakt med beslutsfattarna och liksom informera och berätta för dem att hur det ligger till och vad resurserna behövs till. Men ändå, trots att de var i den här klämda situationen, så framkom det också att socialarbetarna tyckte om sitt arbete och upplevde det som givande. Och sen präglades liksom kontakt, eller de mötena jag hade med dem, av det att de hade en genuin omsorg om klienterna och verkligen brydde sig om klienterna och hade en vilja att hjälpa. Så där upplevde jag ingen sån här kontrollutövning som kanske just framkommer i den här gräsrotsbyråkrati-teorin, utan snarare då kanske att den här kontrollutövningen kommer högre uppifrån, men inte liksom direkt från de här socialarbetarna. Slutligen så det här, så kan jag ju säga då att delaktigheten den framhölls, men det som var lite förvånande var det att mindre än hälften så nämnde ändå liksom den personliga arbetsplanen. Det kanske kan ha varit en slump, men det var ändå lite intressant att den ändå inte liksom specifikt omnämndes. Sen också det att merparten av de här hindren som man räknar upp för funktionshindrades delaktighet, så såg man kanske ligga någonstans utanför det egna arbetet, och därför också kanske framstod den här, eller fick man intryck av att socialarbetarna inte upplevde sig kanske kunna göra så jättemycket heller för att förbättra den här situationen. Och säkerligen på grund av en tidsbrist och det att man var så inne i sitt eget arbete, så hade man kanske inte tyvärr möjlighet att hålla sig i riktigt ajour med vad som händer inom handikappolitiken. Så en viss omedvetenhet liksom märkte jag av att det var knappt någon som nämnde ens FN-konventionen eller VAMPO-programmet, vilket är ju väldigt centrala saker som håller på och har varit liksom på tapeten väldigt länge. Så på något sätt min slutsats är att mera resurser skulle liksom inte bara trygga de här serviceformerna och att det skulle finnas mer medel till dem, men också det att socialarbetarna skulle ha mer tid och möjlighet att hålla sig ajour och också delta i den här utvecklande av handikapppolitiken. För att socialarbetarna, som jag ser det, har en väldigt unik position i det att de är i nära kontakt med klienterna, de är i kontakt med beslutsfattarna, och de har en inblick i de lokala realiteterna och ser flera klientfall och har väldigt ofta lång arbetserfarenhet. Så att de har en väldigt unik position och en stor resurs liksom i termer av kunskap och inblick i saker. Så att därför skulle de också ha, eller ni får man väl säga, för att väldigt många av er är socialarbetare, så skulle ha liksom väldigt mycket att ge, tror jag, i det här. Och den här studien som jag då har berättat om, ja, så den finns publicerad då i Janus, och det här
andra numret från i fjol. Så, ja.